Hej igen. Har du lagt märke till att skägget mitt inte är så långt i år? Det är som när jag väljer att köra buss i sen för att ta längst ut. Du vet att skägg gror dubbelt så fort när du flyr. Han är inte så dum den karen här. Ja, vi måste ta dagens spörsmål. Hvordan är det du får 25% rabatt på enkeldrejsa av Columbus? Den tar du väl?